Hej och välkomna till Falkenberg och hem till vårt vardagsrum. Det är ju så här som alla nu gör när man inte är ute och spelar och tar hem folk till sig. Även om ni inte är här på plats så får ni känna er som att ni är hemma hos oss. Mycket musik, inte så mycket prat och lite annat. Lite tema vatten, lite tema kyrka, lite tema pop. Thank you.
sägs ha gjort i Tylösand i Halmstad. Thank you.
frågan, vad är det för favoritmusik? Det finns massor olika, men en riktigt duktig artist, sångare och textskrivare, de är faktiskt två. Det är Bröderna Gärdestad. Allting för nu. Tack för att ni vill komma hem till oss en stund och välkomna tillbaka.